När du gör någonting gott, det tiodubblas. Upp till 700 eller ännu mer. Och gör du någonting fel, du får en synd. Så vilken loser är det som kommer på domedagen och han har mer synder än goda gärningar. Men han måste ha gjort 10 gånger mer synder än goda gärningar. Subhanallah. Så var inte från de här människorna som förstör för er själva. Utan var från de här människorna som samlar på er goda gärningar i detta liv. Så att ni har någonting att komma med på domedagen. Och som jag har nämnt tidigare, allting på domedagen är det som avgör om det kommer gå bra eller dåligt. Det finns jobbiga moment. Döden, graven, återuppståndelsen, utfrågningen, vågen, boken, att få dricka från profetens hauda alaihi salam, as-sirat, att gå över bron. Allting går tillbaka till hur du agerade i detta liv. Var du en bra person och gjorde bra gärningar, alhamdulillah, Allah kommer att underlätta alla dessa stationer och platser för dig i nästa liv. Var du en dålig människa som syndade och hade mer fel än gott och brister, du dog på synder och inte gjorde tåba och så vidare, så ligger du dåligt till. Då har du problem på alla dessa platser, subhanallah. Så förbered för dig själv i nästa liv. Vi är bra på att förbereda oss i dunya, förbereda oss för ett arbete, förbereda oss för ett förhållande, för att flytta till en lägenhet eller en annan stad eller köpa en bil, jag vet inte vad. Vi planerar dunya som allt kommer att försvinna. Varför planerar vi inte akhira? Allah musta'an. Allah vägleda oss.